Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom skriv på formeln i är lika med kx plus m som vi har sagt. Det är vår mall. Okej okay, så behöver vi k. K är vår lutningskoefficient eller riktningskoefficient och m är vår konstant. Okej, okay, så båda k och m de är konstanter. x och y de är variabler. Okay. Så, jag, skrev, jag skriver den som jag så. Kx, Kx är med M. K och M de är konstanter. Och X och i, de är variabler. Vad är skillnaden mellan dessa? Konstanter de ändrar inte, de är sådär, exakt hela i den, i den funktionen och X och Y de kan variera. Det beror på till exempel hur många gånger du ska gå och köra, övningsköra eller så. Okay. Ska vi titta på den här då K är lika med 5 och M är lika med 3. Vår mal är ju Kx adderat med M så K är ju 5 X adderat 3. Där är vi klara. Det betyder att du kan göra graf på den där redan. Okay. Och här har vi k är lika med 2 och sen 3 och 7. Så har vi i är lika med kx är där med m. Så har vi i är lika med 2 x är där med m. Så har vi inget m hittills men kan, vi kan använda den här punkten. Vi har x och i där så har vi 7 är lika med 2 multiplicerar med 3 och därmed M löser vi den här ekvationen genom att subtrahera med 6, båda led, då är den här 0, då har vi 1 är lika med M. Så om vi fortsätter här, vi har y är lika med 2x och därmed inte m något mer, då blir det 1. Så har vi fått vår funktion. Vi går vidare. Här vi har två punkter mm. eh, förra genomgången så so, vad ska man göra om um, man har två punkter så so, kan man eh, leta efter k först då, som är er, y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1. Så so, om vi ska titta på y först så so, har vi minus 2 minus 3 genom eh, 6 minus 4. Så so, har vi negativ 5 genom Det går bra att använda den. Inga problem. Det går bra också att använda negativ 2,5. Okay. Uh, vi har nu negativ 5 genom 2. X är därmed M. Nu har vi inget M igen. Så kan vi använda en av dessa punkter. Jag kan använda den eller den, det spelar ingen roll. Men jag väljer att använda 4 och 3. jag vill inte jobba med negativ. Så jag vill jobba med 4 och 3 så har jag 3 är lika med negativ 5,5 och sen eh, multiplicera med 4 addera med M. Så, så vet jag att det här är 2 så har jag negativ 10 3 där, där addera med M så här adderar jag det med 10 båda Så den här är 0 så M är lika med 13 så vet jag nu att I är lika med kx plus m då har jag i är lika med kr negativ 5 genom 2 x adderat med 13 halsen funkar inte som det ska idag. Okay. Mer Den här har jag tagit i din bok i några, en, två av de uppgifterna eller? Nej, en uppgift där. Samma uppgift är det. det är en linje, ange linjernas ekvationer på formen y är lika med kx plus m. Vi ska börja med a. Hur börjar man? Man letar efter m och sen k. Så gör man. Så här är det m, där är a, 1 är det och sen k så tar man en triangel, ett steg där, 1, 2, 3

Så k är 2 genom 1, då är det 2. så I är lika med 2x. Vad det kallas den här, den kallas för proportionell. Det okay, proportionell linje. Okay, vi tittar på c. c är i den här då, så har vi den punkten, inte den punkten vi pratar om. Den punkten så är vi m är lika med 2. Sen gör jag två steg där och ett steg upp. Så har jag k elikamad en halv. Så i e elikamad en halv x är där två. D. Så här är det. Så m är lika med två, eller är negativ två menar jag. Sen tar jag ett steg där och ett steg där så har jag k elikamad negativ 1 genom 1 så har vi negativ 1. Så y är lika med negativ x. Om du vill skriva negativ 1 x det är också okej. Okay. Inga problem. Men man brukar inte skriva det. Minus 2. Så om du valde att skriva minus 1 x så 3 2 det är också okej. Okay. Det är inga problem med det. Okej. Okay. Så om du är redo med den så gör du ju. 2065 till 2078 Sidorna 88 till 91. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hejdå.